Bianco tillbaka i vinnarcirkeln efter segern med Darius Di Poggio. Det var femte segern för Darius del, men det var ett härligt upplopp antar jag. Ja, det var det. Vi fick perfekt serverat och han var snabb, han är duktig, han får liksom känna att han rår på dem lite grann. Hur är det att sitta och mysa sådär? Du fick verkligen sitta in i det längsta innan du satte på attack. Ja, precis. Det var ju perfekt för vår del. Och min häst blev ju liksom morskare och morskare ju längre det gick. Så att det kändes jättebra. Men samtidigt så var ju de andra hästarna framför oss, de var ju väldigt tappra. Ja, pole position. Stretade emot bra, men du kände att du var först i mål. Ja, jag fick koppla ett grepp när det var 100 kvar. Vad gillar du där just då? Jag tycker han är duktig. Han har haft ett tufft år. Han har varit ute och bara ute i årgångslopp i stort sett hela tiden. Och det har liksom varit den här kungabokalsprinten med nästan Europa-derbyt. Och det har varit för tufft för honom helt enkelt. Han har liksom inte riktigt varit så bra. Och nu, det har varit liksom, ja. Det har helt enkelt varit för tuff säsong för honom. Men nu så fick han gå ner lite grann i klass och då var han mycket morskare. Då kom segern också. Då laddar vi vidare mot fredag och lördag nu här på Solvalla. Jajamän. Och så besiktar hästar imorgon i aktion också. Jag menar det blir bra dagar Björn. Ja, det blir en kul helg. Lycka till och stort grattis till dig. Tack så mycket Peter.